Men gud, vi åldrade till och med med två svängar. Men gud, jag fick aldrig ha någon som toddler. Ha det äran idag. Ha den äran idag. Ha den äran. Ja, nu är det bara att vi ska fira Olof här på... Vi har tänkt att vi skulle fira Olof på hans födelsedag. Här kan vi trycka på åldras. Och jag gillar att vi har en barnskötare. Det är så skönt. Olof åldrades. Det ska bli så kul att få se hur Olof ser ut. Där ser man är för ung för att ha en ambition. Ja, det förstår jag. Men vi kan få välja det här då. Larvig, klängig, charmör, självständig, frågvis, vild. Vi tar en liten charmör. Titta! Men gud, nu måste vi göra så här. Vi måste gå in i... Men gud, det där ser helt fel. Vi måste gå in i byggläget och fixa lite ett rum till lilla Olof. Så här är det faktiskt att vi måste ju låta Olof blåsa ut ljusen. Går det bra eller? Åh, det gick! Det gick! Superbra! Nu, alltså nu måste vi... Oj! Där precis. Okej, nu kan jag välja en ambition. Lite så här efter. Kreativitet, mental, motorisk, umgänge. Kreativ, absolut en kreativ unge. Och sen så tar vi självsäker, munter, dyst. Åh, vad svårt. Älskar naturen. Hundälskare, vi har igen hund. Men gud, vi åldrade till och med någon två svängar. Men gud, jag fick aldrig ha någon som toddler. Det var en väldigt kort period för toddler. Ja, Olof växer upp väldigt, väldigt snabbt här. Vi tar väl och äter lite då, kallar det bords. Men shit, jag trodde inte man kunde åldra så där snabbt direkt. Det är bra det. Nu tycker jag faktiskt, nu behöver vi, det är bra, vi kan ju hoppa över den här storleksordningen som man brukar göra. Nu slipper jag ju lägga ut pengar på att jag måste fixa en barnstol och så. Men eftersom att Olof har ju blivit gammal så är det ju absolut dags för ett eget rum för honom. Vi har ju gott om rum i den här lilla, klenanbostaden som vi bor i. Jag skojar bara. Det är en väldigt stor och fin bostad. Vilket rum ska vi ta? Det här sovrummet eller det här? Här hade vi ett barnrum redan från början som är tillägnat. Men jag tycker det är lite litet. Det är det. Jag tycker att vi gör så här. Det här ska bli Olofs nya rum. Oj. Vi bygger ner sådär. Lite lättare. Vi tar bort alla de här vuxna grejerna som vi inte tycker att det ser så roligt ut helt enkelt. Där, där. Perfekt. Vi får göra någonting annat i det här rummet. Vi kanske flyttar ut vissa av grejerna. Vi får väl se. Jag skulle nog... Vi river allting här också eftersom att det ska bli någon missförstånd vad som är vad egentligen. Så. Okej, då börjar vi hela från början liksom. Vi tar mer barnrum. Vi ska ha säng. Vi ska ha massa, massa nice. Jag vet inte, jag tror att det där är mer en toddlergrej va? Att det känns lite för liten den där. Vi har ju massa roliga sängar att välja på. Vi har den här sängen. Klassisk barnsäng. Enkel säng. Tonårsdrömmar. Kanske. Vad ska vi ha för typ av tema? Den här är grön. Den här, den var ju lite cool. Tycker ni inte det? Jag tyckte den var skitcool. Men gud, vilken
Vilken vagga det där var. Att jag inte hade sett den tidigare. Kan vara schysst med att ha någon så här hylla också. Förvaring. Ställer väl där. Men vi ställer den där. Vi bygger upp väggarna lite så vi får se lite hur det ser ut här då. Behöver väl ha någonstans att sitta och göra läxorna på, tänker jag. Där är det så schysst. Funkar ändå rätt så hög ålder. Vi är ändå liksom typiskt nästan tonåringar. Eller vi är väl typ tonåringar. Så, vi behöver en stol att sitta på. Ja, jag har faktiskt inte riktigt tänkt på någon sån här typ av tema. Alls, utan nu ställer jag ut lite morfo och sådär. Åh, okej, den var rätt så liten. Jag tänkte att den var rätt så stor. Den är en rätt så stor, cool matta. Jag tror vi ska ha någon mer ljusare matta eftersom att det är så himla mörkt. Hur stor är de där? Tidningspapper. Ingen katt får vara här. Det är bara Hulken som får komma in. Eftersom att... Men gud. Eftersom att Olof är ju en djurälskare. Men han älskar hundar specifikt. Så är det ju typ, kanske lite hundtema vi ska välja här. Hulken kanske ska ha sin säng här inne. Gud vad kul med att ha... Oj, den där var stor. Den där var bra. Täckte upp ordentligt. Så blir det ljust och fint här inne. Hulken kanske till och med ska ha sin säng här inne. Vi ser till att kolla det också. Vi ska sätta ut en dator tänkte jag på skrivbordet sen också. Men vi kanske ska ha någon pennor. Har vi något mer? Finns det mer här? En väska. Så här pluggväska liksom. Den kan vi ställa där. Jag älskar det här med att man får typ fixa dona. Tycker jag är så himla kul. Lama-gruppens lagfoto, den ska vi ha. Okej, vi kunde inte ha den än. Okej. Lite mer hobby då. Den där är ju lite brandfarlig, det har vi ju förstått tidigare också. Lite farligt att ha en sån. Jag undrar vad, om vi sätter ut... Kanske ställer den där. Finns det så mycket alltså. Det ser lite dött ut här. Vi måste fixa några mer grejer. Jag vet inte riktigt hur mycket leksaker liksom just Olof är intresserad av just nu. Det känns som att han inte är den här leksaks... Jag tänker att han har börjat bli lite för stor för leksaker. Det är det jag tänker. Men vi sätter väl ut någonting i alla fall. Har vi ingenting med hundar? Det hade varit skitgrymt. Det känns lite som att han är lite för gammal för det. Padda. Det måste vi ha. En padda. Och sen så tar vi nog och kollar på kontoret. Nej, det är inte kontor. Vi ska kolla efter dator, tänkte jag. Som vi ska sätta ut. Den där datorn. Får den plats? Jajamän! Grymt! Ja, ser ju lite trist ut alltså. Vad finns det mer i barnrum? Matta har vi fixat. Lampa kanske vi ska ta och sätta ut. Vad ska vi ha för cool lampa? Den här är faktiskt cool. Vi hade den här skrivbordet var väl lite blå-ish-aktigt. Så vi tar den här lite turkosa. Åh, vad mycket fräschare det blev här inne. Vi kanske ska ha någonting att ställa någonting här på också. Vi kollar efter det. Typ ett sängbord behöver vi ha. Det här sängbordet var lite coolt. Tar typ i samma tema. Och så kollar vi på lamporna igen i barnrummet. För det fanns lite så här temalampor tänker jag. Vad ska vi ha? Jag tänkte att någonting att ställa på nattduksbordet egentligen. Kan jag kolla vad den här är. Skulle funka. Absolut funkar den där. Vi ställer den där så. Ja, känner mig rätt så nöjd. Behöver ingen mer annars. Kanske någonting på väggen. Okej. Vi tar och sätter ut någonting på väggen med. Någon cool tavla. Yeah, det var coolt.
Det här känns typ, ja det kändes fett vampyr delen. Åh, men titta! Här har vi. Okej, den var rätt så liten den där. Jag skulle vilja ha en stor hund bild eftersom att, ja men, hund älskar det liksom. Okej, vi får sätta den typ här, tänker jag. Det blir som en stickers typ. Och där också. Just det, vi får inte glömma. Hulken ska ha sitt... vi ska ta och ha Hulkens lilla säng här inne också. Skulle vilja ha en stor tavla. De här affischerna och tavlorna är så jäkla små. Och lite cool också. Vi sätter ut den där. Ser helt okej ut. Sätter ut någonting här då, också på de här väggarna. Yeah, den ser lite cool ut, eller hur? Där har vi. Det är lite så här filmaffischer känns det som. Schysst! Och sen så tar vi djuren då, husdjuren. Köket, där. Tänker att jag kanske kan hitta allting här. Där har vi. Ska vi ha en rätt sån neutral säng till Hulken. Sådär! Tada! Helt awesome! Det här vart ju jättebra tycker jag. Dock så skulle vi behöva sätta en lampa här uppe, men det tar vi sen. Det känns inte jätteviktigt just nu. Våran barnskötare finns kvar fortfarande. Alltså jag gillar det. Jag gillar det. Vi ska se, vad har vi för behov? Behoven ser väldigt bra ut. Ja, det är alltid roligt. Jag hade ingen aning förrän Olof växte upp hur han skulle se ut. Alltså. Det är fortfarande lite svårt ändå att se hur han ser ut nu, men han verkar vara typ... vet ni, han är inte riktigt blond, men han är ljus och hårig. Vi får se när han växer upp ytterligare. Hur han ser ut då. Jumi, stackaren, hon är ju fortfarande sjuk alltså. Men vi hann i alla fall byta om till födelsedagen alltså. Oj då. Mår inte så bra Jumi, eller? Jag äter lite för mycket tårta tror jag. Ja. Jag tror faktiskt att Jumi får gå och duscha, för det var det hon kände att hon behövde. Varför 17 är vi någonstans där? Vi tar ett bad. Och så tycker jag faktiskt att nu när vi har Olof så kan faktiskt han få... Vad har vi Hulken någonstans? Får du ropa på Hulken? Hulken! Hulken! Ska vi ut och gå? Hulken! Där kommer han! Där kommer han springandes! Hejsan Hulken! Åh, du vet ju, jag älskar ju. Åh, titta, vi matchar till och med typ. Nästan. Jag älskar ju djur. Vi ska leka lite, tänkte jag. Hände det var roligt. Hulken bara står där bara. Så står som värsta frågetecknet. Erbjud vänskap, det är klart vi ska göra det. Lek med Hulken och sen erbjuder vi vänskap. Gud vad... Olof verkar vara pratglad utav sig. Det är ju bra i och för sig. Så fint! Kolla! Vi ska ut och gå lite med Hulken sen, tänker jag. Det är perfekt att göra det. Gud vad skönt att Jimmy får lite hjälp med det här. Vi har både barn, anlitat barntjänst. Jag vet inte om vi ens kan göra det när Olof är så gammal nu som han är. Ja. Nu ska vi se. Ge en stor god bit tycker jag. Det tror jag Hulken kommer bli superglad över. Oh. Nu då. Åh.
Titta vad fina ni är. Jag tror faktiskt att vi ska ut och gå. Djurvård. Nu ska vi se. Bara sprang Hulken iväg. Vad tog han vägen? Han försvann som ett skott. Alltså titta. Vem är det som ligger och vaktar på den här? Oh, tänk om vi åker ner här för. Gud, och Hulken är här också. Vi ska ut och gå med Hulken, tänker jag. Vi ska se. Dressera, djurvård. Jag tror det var djurvård. Det var så länge sedan. Jag har faktiskt gjort det här. Bitklädsel. Kalla på att plocka upp. Kan inte jag gå ut och gå med? Är det bara djur som kan göra det? Kanske är så. Jag tycker vi tar och dresserar Hulken i så fall lite. Jäklar, han sprang upp också för den. Alltså, Tofu är ju riktigt sugen på den här. Det ser ju jag det på en gång. Nu kommer vi här. Gud, jag gillar klädstilen. Vi borde göra det också. Vi borde fixa kläder också till Olof. Vi vill inte kolla det alls. Jag vill ut och gå. Ja, vi får ju be om ni uträttar behoven. Men jag hade ju gärna varit ute och gått med honom. Verkar som att inte det liksom går när man är... när man är barn. Rulla runt. Alltså alla djuren är här och samlas här. Jag gillar det. Hur mår Jumi egentligen? Ja, oh, hon verkar ju överleva i alla fall. Oj, alltså. Gud vad alla är. Alltså alla älskar. Oj, Jumi luktar sen det blir kvitt giftet. Och effekten har blivit värre. Det kan vara en bra idé att göra några åtsaker. Ja, det måste vi verkligen göra. Men hörni, vi gör inte åt det idag. Men däremot så tycker jag att ni kan gå in på den här videon på sidan. Ifall ni behöver lite tips på mer videos att se på. Ha det bra. Hejdå!